tack så mycket för att jag fått komma hit och prata. Jag har också inte samma förkylning som Pelle. Någon annat har jag lyckats plocka upp. Jag tror att min röst håller. Jag tog med vatten, så jag hoppas att det ska funka. Jag är alltså här i min roll som koordinator, som jag då är tillsammans med Pelle Snickars för det här forskningsprogrammet. Digitalisering och tillgängliggörande av kulturarvssamlingar. Och jag tänkte börja med att visa en slags, liksom ge en överblick över det här. Det var 9 projekt som fick medel då vid den förra utlysningen. Och de är listade här. Det är vi 2 koordinatorer för detta. Det är 33 medverkande forskare. Och vi håller fortfarande på att samla in information och namn på alla som på något sätt är knutna till de här projekten. Det är fortfarande så att vissa projekt är liksom precis i startgroparna. Så att just nu vet vi att det är 73 personer. Vi räknar med att det kommer att bli upp mot 100 personer som är liksom involverade i det här. Så det här är ju verkligen någonting som engagerar en stor del av forskarsverige, skulle jag säga. På det sättet. Vi är utsedda då som koordinatörer för det här forskningsprogrammet under 3 år, 2019-2021. Och vår uppgift här, det är liksom egentligen, det är en flerdelad uppgift. Så vi ska bland annat då skapa nätverk och synergier mellan de här projekten, och så mellan forskarna som är involverade i de här projekten. Vi ska också fungera som en länk mellan programmets forskare och finansiärerna och ABM-institutionerna. Så vi sitter till exempel med när det här rådet för DIGGARV-satsningen har möten. Och vi har också löpande kontakt med finansiärerna på andra sätt. Som till exempel här idag är vi också en sån funktion. Och vår uppgift är också att vi ska stödja då programövergripande kunskaps- och metodutveckling. Och det här handlar både om så att säga, någon slags ämnesmässig eller tematisk kunskaps- och metodutveckling. Alltså inom tematiken då, digitalisering och tillgängliggörande av kulturarvssamlingar. Men det handlar också om en slags kunskaps- och metodutveckling generiskt mer när det handlar just om samverkansprojekt mellan ABM-institutioner och akademin. För att nå de här syftena så har vi då ett antal olika typer av aktiviteter som vi kommer att göra under de här 3 åren. Bland annat så har vi det som vi kallar för programmöten, och det är möten för de medverkande forskare som finns i de här 9 projekten. Och där kommer vi ha möten en gång per år. Vi har haft ett första sånt här möte nu i augusti. Det var 24 personer som deltog. Alla projekt var representerade, och det här var ett slags uppstart där alla projekt presenterades. Så vi presenterade oss för varandra, kan man säga. Och vi hade också en inbjuden keynote från Copenhagen Business School. Nanne Bonde-Tylstrup som pratade om mass digitization. Och vi har ett sånt här då, programmöte redan inbokat faktiskt för nästa år igen i slutet av augusti. Ett syfte med programmötet som var i augusti, det var just att alla skulle presentera sig för varandra. Men det var också att fånga upp idéer och reflektioner från de här forskarna. Och det har jag försökt sammanfatta i de här 3 väldigt korta punkterna. Bland annat så vill vi använda de här programmötena för att se vad är det för typ av tematiker som man vill ha, så att säga, seminarier och lära sig mer om, helt enkelt. Och digitala metoder var någonting som kom upp från flera av deltagarna. Det vill man ha mer av, så att säga. En annan sak som också kom fram vid det här mötet var att man gärna ser att man har möjlighet att man kan distansdelta, alltså på samma sätt som det här seminariet kan ses genom inspelning, så vill man gärna att våra aktiviteter inom programmet också ska vara på det sättet. Och en stor diskussionspunkt under det här mötet var också hur väldigt olika våra erfarenheter var av ansökningsprocessen i relation till de ABM-institutioner som vi hade kontakt med.
Det var allt från så att säga, väldigt konkreta saker som att vissa projekt hade fått digitaliseringskostnad, alltså all digitalisering utan kostnad, medan andra hade fått betala ganska ansenliga summor i sin projektbudget för att få motsvarande eller samma typ av digitalisering gjord. I den här gruppen fanns det också ganska mycket olika erfarenheter om hur lätt eller svårt det hade varit liksom att få kontakt med rätt personer. Eller personer med den kompetens man sökte i ABM-sektorn. Det fanns också en ganska stor diskussion vid det här mötet om hur olika projekt hade också fått väldigt olika bemötande från olika ABM-institutioner, och man diskuterade där liksom hur ABM-sektorn på olika sätt kan fungera då som gatekeepers för forskningsprojekt i den här typen av samverkansupplägg och vad man skulle kunna göra åt det. Förutom programmöten så har vi också öppna seminarier, kommer vi ha under de här åren, och där är tanken då att där bjuder man in brett, så där bjuder man alltså inte bara in de forskare som redan finns i de här projekten, utan det här riktar sig till vetenskapssamhället i stort, men också till den intresserade allmänheten och förstås självklart till alla aktörer inom ABM-sektorn. Och tanken är att de här seminarierna ska alltså plocka upp då mer övergripande och gemensamma frågor som kan intressera brett. Som till exempel digitala metoder, tvärvetenskaplig forskning och samarbete mellan akademin och ABM. Och inom ramen för den här koordineringen så kommer vi också ordna en ordinarie så att säga, paperkonferens 2021. Som också förstås kommer att vara öppen på det sättet med en call for paper och så vidare. Vi kommer att ha ungefär en till två sådana här evenemang per år. Och årets öppna seminarium då, det går av stapeln om drygt en månad. Det arrangeras på Stockholms universitet. Rubriken som vi har satt är Rethinking Digital Cultural Heritage. Vi har bjudit in tre stycken internationella forskare. Oliver Grau som är professor i bildvetenskap. Catherine Eccles som är historiker och verksam på Oxford Internet Institute. Och Julian Nordegraf som är professor i Digital Heritage på Amsterdams universitet. De kommer att tala faktiskt alla tre på olika sätt om olika typer av kollaborativa metoder. Grau kommer att prata, och de kommer förstås också utgå från olika typer av forskningsprojekt och andra digitaliseringsprojekt som de har varit verksamma i. Så Oliver Grau kommer att prata om ett arkiv för digital konst där han kommer att arbeta eller diskutera just att man måste tänka på andra sätt när man sysslar med digitala konstverk, inte bara när det gäller teknisk bevarande utan också när det gäller dokumentationsfrågor blir helt enkelt förändrade. Catherine Eccles kommer också prata om samarbete, men där kanske framförallt samarbeten mellan publiken till kulturarvsinstitutionerna och så att säga, institutionernas egen personal och hur man kan liksom utveckla samarbetsformer i användandet av digitala verktyg. Och Nordegraf då till slut kommer att prata om, hon har varit engagerad i flera olika projekt, men hon kommer framförallt att prata om ett stort projekt som heter Creative Amsterdam som handlar om Amsterdam som kreativ stad. Det här seminariet är gratis och öppet för alla och man kan anmäla sig till Filip Nyström, adressen står där. Det kommer också snart att gå ut en inbjudande program brett. Och då kanske vi kan använda den här deltagarlistan, tänker jag, som ett sånt första också utskickslista. Och nästa öppna seminarium kommer att ske då 1 april. Och här finns inget program ännu, men vi vet redan nu att temat kommer att vara digitala metoder. Och det kommer att ske i samarbete med Centrum för digital humaniora på Göteborgs universitet. Och det är också en tanke från vår sida att de här öppna seminarierna och evenemangen ska ske på lite olika ställen runt om i Sverige under den här perioden. Också här
får ni mer information om koordineringen och det här programmet och om oss. Vi finns, som Pelle redan har nämnt, på en webbsida som heter diggar.se. Det var allt som jag hade. Tack för mig.